Ja, vad ska man säga här då? Det är också en tvåa som tog sig vidare. Det är ju superduper spännande. Då handlar det Finland, om Finland. Linn eller om Linn och Sister Twister. Vi ska se vem av er som går vidare till superfinalen. Tredje superfinalist är... Finland, ja, trenden håller i sig. Även här är det alltså tvåan som tar sig vidare. Det betyder att Norden egentligen tycker lite annorlunda än man gör i sitt eget land, verkar det som. Det tåls också att säga just